Nej! Mitt namn är Isak Hudén och hjärtligt välkomna tillbaka till ännu en ny video här på kanalen. Idag är vi här vid min privata skatepark på Vikbolandet och vi ska köra dagsläger idag. Det är fullbokat som vanligt, det kommer bli hur kul som helst. Det kommer bli så sjukt kul att träffa alla. Nu kör vi! Nu har vi kört lite uppvärmning här och nu har vi tävlat i vem som kan bygga högst torn. Så, vad har vi gjort nu? Tornvärmning! Precis så, vi har tagit nytt rekord här. Vi har ett fristående torn som är hur högt som helst. Tailwhip flat, Marmas! Okej, okay, tailwhip flat. Nej! Åh, oh, jag satte den nästan. Och du har den snart. Hur nära var han? Jättenära. Han har tagit sönder min kick. Kom igen då. Kom igen, Annika. Raka armar, vicka fram och baks. Okej, nu håller vi på att träna tailwhip här. Så vi kör kickbike-skola här på campet. Det är full rulle. Hur går det för er? Har ni kommit något närmare på tailwhip? Ja, lite grann. Lite grann? Ja. Är det ett svårt trick? Nej. Eller tills man undrar jag. Det är ganska. Så tailwhip är oftast det första tricket man brukar vilja lära sig. Och det är riktigt svårt. Men nu har vi tränat på grundstegen hur man ska kunna lära sig det snabbare. Så ja, riktigt kul. Nu ska vi träna vidare här på kickbike-skolan. Ta fram lite madrasser. Armar, spyr, backflip. Jag satt nästan tailwhip men jag råkar rasa till sparkcykel. Ja, kommentera vad ni tyckte om det. Skandal säger jag bara. Snyggaste trickset kommer här. 360. Oh! Laddar full fart. Oh, snyggt! Tur att det var madrasser så landar mjukt. Hur kommer det gå tror du? Inte bra. Inte bra? Inte då! Men killar, börja med att ta i foten och så kör ni snabbare och snabbare så kommer det gå jättebra. Han har helt ny kickbike. Hoppar över gapet. Bort och vända i den grå kortpipen. Full fart tillbaks. Ja, det är bara att testa igen. Ja, kör då så filmar jag. Han laddar. Bra. Ja. Droppa ner för rampen och sen försöka hoppa upp. Det är svårt att få fart här. Det har blivit dags idag att introducera en ny variant av vår populära längdhoppstävling. Vi kommer ifrån och med nu kalla det för foxhopp. Det går ut på att hoppa så många burkar som möjligt. Så istället för att sätta en kona, om jag till exempel börjar hoppa, landar här, då ställer vi så många burkar som får plats fram till där mitt bakhjul landar. Och den som hoppar längst kommer få alla de burkarna som man har hoppat. Så, är ni taggade? Ja! Okej, vi ska köra igång med foxhopp, nu kör vi! Landar. Body! Alla burkar man kör. Några fortsätter. Hej. Det var en burk. Du ställer upp och ner. Så ja, Olle har ledningen just nu. Man får alla burkar så långt som man har hoppat. Ville! Vi kör dit. Gate. Så, inga fler. Det blir för långt. Okej, nu har det blivit dags att räkna hur många burkar för att se hur många burkar man kommer ta hem här i dagens foxhopp. Olle räknar för fullt här, vi får se vad resultatet blir. Det är 72 tror jag. Fan, du tappar bort mig. Jag tror att det är 70. Det var inte bra. Jag tror att det är 70.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. The next day. 67, 68, 69, 70, 71 burkar. Så den som vinner längdhoppet nu, foxhoppet, tar hem 70, 71 foxburkar. Så nu ska vi avslöja vilka som har tagit hem där. På första plats, vinnaren av 71 foxburkar, har vi Olle! Ja, nu får du bära hem allting, vi får se om du orkar dem. Ja, hur tungt som helst. Ja. Vilket pris, stort tack till Fox. Vi får se vem som tar hem nästa foxhopp här i Vikboland Skotrall. Nu kör vi vidare. Okej, nu är det bara en halvtimme kvar här på lägret, så vi kör fri åkning. Nu har jag tänkt att göra lite tricks, så vi får se vad det blir för något. Okej, nu ska jag göra en flare triple whip. Det är ännu svårare. Day Camp fick på landets skotrar, lyckades dra fler triplo i första försöket, hur nöjd som helst. Nu kör vi vidare. Okej, nu sätter du. Nej, jag, yes, jag har varit räddad. Kelvin, Kelvin. Där satt railen. Var det snyggt? Nej. Okej, Olle laddar. Yo, deckrub över. Olle laddar. Double tail whip, hur clean som helst. Okej, är du redo? Då är det bara att köra. Droppa ner från största rampen. Sveriges, är det Sveriges coolaste kick? Yo, whip feeble heel. På Sveriges coolaste kick, min egen. Ja, han linear. Han vinkar på alla sina fans. Hello. Jag har tinat bort din namn, Björn. Hur känns det att vara proffs på det där? Ja, det känns det proffsigt. Proffsigt. Oh, så nära, gick det bra? Nej. Okej, okay, nästa sitter den. Kom igen nu. Det är bara att försöka igen. Okej, det var allt för den här videon. Vi har haft dagsläger här i Vikbolandets skotrall idag. Det har varit hur kul som helst. Så ja, jag hoppas vi ses på nästa läger. Tumma upp den här videon, prenumerera, tipsa era kompisar. Så hörs vi på nästa läger. Ha det så jättebra, hej då.